eller mindre snö, jag vet inte. Nej, mer. Tänkte du ta det upp eller? Vänta. Sätt foten på benen här. Där. Här. Ta den där. Nej! Ja, det är pinnar. Ja, det är bara att du blir det. Det är bara att du ber dig. Morgan, ta den här. Nej. Nej. Ja, där. Du, vi går så att vi åker där. För nu kommer vi glida över den. Ha? Ja, men jag tänkte du kan ju filma i och med att du har den där grejen. Eller filma, men jag sitter och håller om det så jag håller kvar. Marcus, hur fan ser du ut? Va? Filmar du? Ja, jag filmar. Ja, titta på dig. Japp. Jag trodde jag satt på snö. Yes. Nej, det är nog ingen mening att åka ner. Eller? Jag tog armbågen. Där är det sten.